Jag firar tydligen 10 år som turnerande artist i år. Jag kommer ihåg när jag fick min första hit, jag hörde den på radio. Jag var så jäkla mäktigt liksom. Och så hade jag fått höra om att det finns folk som bara får en hit och sen så liksom försvinner de bort från planeten och finns inte mer. Och jag var så jäkla rädd för det. Så jag är så ytterst tacksam över alla ni som är här, lyssnat på min musik. Det betyder liksom allt för mig. Tack! Jag har ju faktiskt inte haft något vanligt jobb någonsin. Jag har bara hållit på med musik, eller bara. Världens roligaste jobb. Jag har sjungit ända sedan jag var liten och gjort låtar. Det är dock 2 lite halvkonstiga år som skedde för inte så länge sedan. Lite längre bort här så stod jag och gjorde något som jag aldrig någonsin trodde någonsin att jag skulle göra. Leka, eller vara, Lasse Berghagen. Det var ju helt sjukt att jag gjorde det. Men det är väldigt positivt med att göra andra saker ibland. Det var faktiskt väldigt, väldigt roligt. Sjukt lite nog. Men man börjar längta till det och inse det som man verkligen brinner för. Och jag började sakna, för det tog så jäkla mycket tid. Så att jag började sakna efter att skriva och turnera och göra det som jag verkligen älskar. Så ja, att vara artist helt enkelt. Och jag kan säga att det bästa med att vara artist, det är att då så har man ingen som är med och som går igenom och så här, nej, men ska du inte säga så där istället, och är med och skriver manuskort och liksom ska kolla igenom om allt är okej och PK innan man levererar. Så nu ja, så kan det bli vad som helst. Men det är lite min smak, jag säger det jag vill säga. Och jag tänker försöka göra det fint. När man har en mikrofon i handen så får man försöka att ta lite ansvar i alla fall. Ja. Och med det så kommer jag att sjunga en låt här nu som jag skrev för ungefär ett år sedan. Och den kommer ifrån att jag var så otroligt förvirrad över allt som hände runt omkring. Det var det är svårt för någon att undgå. Alla flyktingströmmar, klimatkatastrofer och avtal och det politiskt bråk på alla löpsedlar överallt. Jag minns att de sa på nyheterna, så sa de någonting som jag tyckte vävde ihop allting så fint. De sa, när du blöder och jag blöder är det samma rött. Så det fick bli den här låten. Den heter Vem vänder vindarna?